Ja, det är fredag. Jag gjorde så här. Jag har precis bytt nummer. Ett nummer som min mamma inte har. Och jag tänkte jag skulle pranka henne lite. Så jag ringde henne från mitt nummer och sa att jag heter Göran. Jag ringer från Expressen här nere i Göteborg. Jag är på väg upp till Linköping och ska göra ett reportage om den nedbrunna valstugan för Sverigedemokraterna. Hon gick på det här stenhårt, så vi pratade i nästan 10 minuter. Hon berättade att hon bor i Hageby, att det är väldigt socialt utsatt område och så vidare och så vidare och så vidare. Och att hon är väldigt trött på politiken, eller politikerna som härjar, eller härjar, som styr nu. Jag är på väg dit nu. Hon har ingen aning om att det är jag som har ringt. Hon tror att det är en anonym källa som har mejlat Expressen och sagt att hon är väldigt anti Sverigedemokraterna och allting sådär. Min mamma är sverigedemokrat. Eller hon röstar på dem i alla fall. Och det här kommer bli så jävla intressant. Så jag kommer filma när jag kliver in i hennes lägenhet och hon ska berätta det här för mig. Att nu är min sann Expressen på väg. De kommer 1:30 ska göra en intervju med min mamma. Det hon inte vet är att det är jag som har ringt. Så häng med. Vad sa du? Expressen kommer hit här med två och ska göra reportage om hur jag bor i Norrköping och Hageby som är utsatt. Det är någon som har mejlat om min politiska ställning anonymt till Expressen. Nej. Jo. Och jag har satt här som jävla dåre och jaha, är det P.O. Olofsson? Ja, det här är blablabla med Göran från Expressen och jag skriver en. Jaha, så jag är på väg till Linköping angående valstugan. Vilken val? Ja, där du delade i morse. Vad sa du? Där du delade i morse. Om valstugan? Ja. Ja, det är väl någon som har mejlat till honom och sagt att jag går ut med att jag håller på SD, men jag är inte SD. Jag är nog helt annat. Okej. Okay. Ja, det har framgått. Men då så tyckte han det, för jag pratade lite med honom och då sa jag det. Det där är bara larv, sa jag om SD, att de pjutar det själva. Men, det gör andra så jävla bra. Mamma, vänta lite. Jag, hallå? Det, så är det ju. Vänta lite, jag är på Hagebygatan. Så jag kommer upp en sväng, så får du berätta då. Ja, Expressen, hej, okej. Hej. Nu är jag utanför mamma. Kameran kanske är lite skakig, för hon ska inte få se att jag filmar. Hallå? Hej. Vad är kändis? Varför då? Ja, vi ska göra en reportage om Hageby. Och hur han tar överlag i Norrköping och bor med den här mångkulturen och mord och skjutningar. Jag bredde ju på utav helvete. Hör du är en intressant kvinna. Det vill jag komma till och göra ett reportage om. Vadå, nu eller? Nej, 1:30. Eller klockan 1:30. Jaha. Fan, ja, att inte jag kan vara kvar då. Va? Att inte jag kan vara kvar då. Ja, du är välkommen till dem. Jag tycker att Robert kan vara vaken. Ja, han är ju bakis nu. Vet jag inte. Jaha, okej. Okay. Från Expressen? Ja. Ja, du vet, vi är en moderat, tänkte jag. Det vet jag, sa jag. Ja. Tur att du inte tog sig tidning, för att jag släppte på lunch, sa jag. Ja, du röstar på Sverigedemokraterna, va? Han blir fan på. Ja, du vet, jag får inte tala om vad jag röstar på, så. Ja, läser lite mina rader om det. Ja, du är en intressant kvinna, så. Va? Fan, vad fan, inte Sverigedemokraterna skulle se om man jobbar på Expressen. Nej. Skit vill jag i vardagen. Nej, var lite så här för att de här kan komma och vilja måla ut en SDR. Vad var du? Ja. Ja, han sa ju det att jag har fått mycket skit, ja, sa jag. Men det där gynnar ju bara också. Och du är lite taggad nu då? Ja, lite taggad. Ja, måste jag måla mig lite och kläda och ja. Mm. Men du, nu har ju du mitt nya nummer. Ja. Mm. Det är jag som är Göran. Ditt nya nummer? Ja. Du ringer väl inte mig? Jo.
gjorde du? Gjorde jag ju. Men jag kom lite tidigare än 1:30. Ja, precis. Du fattar inte va? Nej. Nej. Ja, du är den. Ditt jävla svin. Är det du? Hej. Den köpte jag rakt av. Gjorde jag va? Ja. Vadå? Va? Det är blåsigt. Ja. Snacka om att vara blåst. Vad gjorde du det? Va? Var det du som ringde? Det var jag som ringde. Det är jag som är Göran. Vi är på väg från Göteborg. Nej. Jag har sett att du har delat en status på Facebook. Ja. Och vi har fått ett anonymt mail här om att du inte är sverigedemokrat. Förbannat. Här har jag gått och taggat och sagt yes. Förbannade ungjävel. Va? Va? Förstår du Robert? Ja, det här. Det här är kul, Mattias. Så jävla illa jag filmar. Så jävla illa. Och jag stod och sa jag har ju skaffat mig en namnsdag. En kamphund. Ja, en kamphund. Jag har skaffat mig en kamphund. Jag vågar inte gå ut på kvällarna. Ja, fy fan, Mattias. Jag köpte... Hörde du inte dig? Nu får du vinka till dina fans. Hej, hej. SD.